Tjena och välkomna tillbaka till en ny video. Som ni ser är det här en ganska annorlunda video. Det här är en idé, videoidé som jag har sett på en engelsk kanal som heter HITC Sport. Så jag kommer länka deras kanal i beskrivningen, så gå in och kolla på deras kanal och kolla in de här videorna. De är riktigt, riktigt roliga. Men vi kör in i videon. Okej, så med 2-0-förlusten som Sverige fick mot Rumänien i fredags så säkrade alltså Sverige EMs spel sommaren 2020. Och med tanke på det så tänkte jag att vi ska kolla tillbaka på Erik Hamréns sista startelva som Sveriges förbundskapten och kolla vart de spelar nu. Den matchen, alltså hans sista match, var mot Belgien i EM 2016 och det var en 1-0-förlust. Så det här är Erik Hamréns sista startelva. Vart är de nu? Andreas Isaksson, pensionerad. Tredje mest landskamper med 133 stycken har alltså Isaksson. Han hade precis skrivit på med Djurgården efter de åren han hade haft utomlands i lag som Rennes, Manchester City och Kasımpaşa i Turkiet. I Djurgården spelade han två säsonger och lyckades ta Djurgården till en Svenska Cupen-vinst. Men 2018 la Isaksson skorna på hyllan vid 37 års ålder. Victor Nilsson Lindelöf, Manchester United. Vilken resa från Västerås till Benfica till Manchester United på bara 6 år. Victor Nilsson Lindelöf spelar som högerback i det svenska laget, men i klubblaget spelar han mittback. Och det var hans fina passningsfot och förstående för spelet som fick José Mourinho att öppna ögonen och köpa honom för 342 miljoner kronor sommaren 2017. Sen dess har han slagit sig in som förstavals mittback både i Manchester United och i svenska landslaget. Han har även vunnit svenska guldbollen 2 år i rad. Erik Berg, Djurgården. Erik Berg, som bara har haft 12 landskamper mellan 2014 och 2016 och inte lyckats slagit sig in i hans dåvarande lag Genk, fick ändå chansen under EM 2016. Erik skulle sen gå till FC Köpenhamn där han spelade 52 matcher innan han sen gick till Djurgården. Samma som Isaksson lyckades Erik ta Djurgården till en Svenska Cupens seger. Han spelade också en stor roll i Djurgårdens guldstrid förra säsongen. Andreas Granqvist, Helsingborg. Vår fina lagkapten Andreas Granqvist, som har gjort 83 landskamper, spelar vid den här tidpunkten i det ryska laget Krasnodar. Där han blev en stor publikfavorit och han skulle även där bli lagkapten. Genom hans bra försvarsspel och personlighet utanför plan har han öppnat ögonen för svensk fotboll i Krasnodar, som han lämnat klubben 2018 för att gå hem till sitt älskade Helsingborg, fått klubben att värva 3 svenska landslagsspelare i Marcus Berg, Viktor Claesson och Kristoffer Olsson. Martin Olsson, kontraktslös. Martin Olsson var en given vänsterback i Erik Hamréns lag. Martin Olsson gick redan som 19-åring till Blackburn Rovers i England, där han ganska snabbt slog sig in i startelvan och skulle komma och spendera 6 säsonger. Men när Blackburn åkte ner till andra divisionen i England blev Olsson köpt av Norwich, där han var en självklar startspelare. Men efter en säsong med mindre speltid valde Olsson att gå till Swansea sommaren 2017, där han skulle spendera 2 år i sitt liv i somras inte fick ett nytt kontrakt av klubben. Sebastian Larsson, AIK. Femte mest landskamper med 118 stycken. Spelar vid det här tillfället som yttermittfältare i Premier League-bottenlaget Sunderland. Han spelade där i 6 säsonger mellan åren 2011 och 2017. Han gjorde 176 matcher, 12 mål och 17 assister. Men hans kontrakt gått ut och det var en ny tränare fick Larsson lämna klubben i slutet av 2016-17 säsongen. Han skulle därefter spendera en säsong i Hull City där han etablerade sig mer som en central mittfältare, innan han sen 2018 skrev på för AIK och hjälpte dem till deras första SM-guld sen 2009. Albin Ekdal, Sampdoria. Albin Ekdal är en av många bra spelare som har kommit från Brommapojkarnas akademi. Och det var av den anledningen att han redan som 22-åring blev köpt av storklubbens Juventus.
Tyvärr lyckades inte Ekdal slå sig in i startelvan utan han blev utlånad till Siena där han gjorde ett mål och en assist på 26 matcher. Vilket skulle vara nog för Bologna att lägga ett bud, så att bara ett år efter han skrev på Juventus blev han såld till Bologna. Han skulle inte stanna längre där heller, utan efter ett år blev han köpt av Cagliari, där han sen skulle spendera 4 säsonger. Han gjorde 114 matcher, 8 mål och 6 assist. Sen gick han till tyska Hamburg och spenderade 3 säsonger där innan han sen återvände till Italien och Sampdoria. Kim Källström, pensionerad. Fjärde mest landskamper och hade en otrolig vänsterfot. Kim Källström har spelat i många lag i Europa. Började i Rennes, sen Lyon där han gjorde 7 säsonger, 204 matcher, 17 mål och 23 assist. Efter det Spartak Moskva, sen Grasshoppers innan han sen återvände till Djurgården 2017. Emil Forsberg, Red Bull Leipzig. Emil Forsberg skulle gå och göra en supersäsong i Bundesliga efter det här 2016-EM-et med Red Bull Leipzig på andra plats i Bundesliga och han skulle ha 8 mål och 22 assister på 30 matcher. Från GIF Sundsvall till Malmö FF till Red Bull Leipzig som han skrev på med 2014. Leipzig låg då i andra divisionen i Tyskland men har efter det jobbat sig upp i Bundesliga och idag ligger de på en andra plats. Marcus Berg, Krasnodar. Marcus Berg har spelat i många olika klubbar under sin karriär. Inför 2016-EM:et kom han med 22 mål på 28 matcher i grekiska Panathinaikos. Han skulle sen skriva på för saudiarabiska Al-In där han gjorde 31 mål på 45 matcher. Efter han sen skrev på för Krasnodar där han kämpade för att få regelbunden speltid. Även fast de här många målen i klubblagen har Marcus Berg haft det svårt i landslaget där han endast gjort 3 mål på 21 matcher. Zlatan Ibrahimovic, kontraktlös. Förmodligen bästa svenska fotbollsspelaren någonsin. Han har spelat i de största lagen i Europa som Juventus, Barcelona, Manchester United och PSG. Han spelade 122 matcher i PSG och gjorde 113 mål. I Inter spelade han 88 matcher och gjorde 57 mål. Och senast i LA Galaxy som 37-åring gjorde han 14 mål på 52 matcher. Men han har som sagt nu precis sagt att han ska lämna LA Galaxy. Vart tror ni han kommer gå? Och det är lite rykten om att han ska göra comeback till EM. Hade ni velat sett det, kommentera gärna. Hoppas ni har gillat den här videon. Tryck så på like-knappen. Skriv en kommentar om ni vill ha fler. Jag tyckte det var fett kul att göra den. Så syns vi i nästa video. Ha det fett bra. Hej då.